Hur är det att arbeta inom hemvården? Det är kul. Det är jätteroligt. Omväxlande. Frihet under ansvar. Ingen dag är en annan lik. Nej, verkligen inte. Nej. Även om man åker hem till samma personer. Ja, två dagar i rad kanske, så behöver inte dagen se likadan ut. Nej. Och sen, ja, som sagt, man lär känna de äldre på ett ganska djupt plan om det, så att man är där ganska ofta. Mm. Och jag tycker den kontakten är så himla kul. De kan berätta livshistorier som är helt fantastiska. Mm. Och det tycker jag, det ger mig massor. Det som är roligt också tycker jag, det är att man måste ta egna beslut och eget ansvar när man är ute. Och ibland kan man behöva fatta snabba beslut och man måste ta kontakt med sköterskor såklart och så vidare. Men ändå så är det ju jag som är där som tar besluten om det skulle behövas. Mm. Så, och, ja, det gäller att man är lite alert. Ja, men så, precis. Lyhör. Ja, det är det. Och sen är det just att man finns där vid den sida ifall de inte mår bra heller. Mm. Och fyller deras vardag. Ja. Mm. Varför ska man söka sommarjobb inom hemvården i Örebro kommun? Just av den anledningen. Faktiskt. Att det är just så himla, det är himla roligt. Ja, men det är ju det. Ja, jag tycker det är roligt att gå till jobbet. Ja. Och ja, det är inte alla förunnat. Man lär sig ju alltså mycket varje dag när man går till jobbet. Ja. Olika saker hela tiden. Ja, absolut. Vi blir ju som en familj, kompisar. Det är ju mina kompisar de här. Ja. Men kanske det beror på lite om hur man tar. Man vet ju det att de kan ju inte komma samma tid på minuten. Utan man vet ju att de kan fastna hos någon som är sjukare eller så den dagen. Det får jag tänka mig på. Så det är ju inga problem. Så det har ni förståelse för? Att... Ja, det måste man ju ha. För att man är ju inte ensam som man har en som vårdar en hela tiden.